Nu ska vi se om det Fast and Furious-filtret fungerar. För det finns en person i Fast and Furious som jag är mest lik, eller som jag är i alla Fast and Furious. Som jag, vad ska man säga, gillar eller avgudar, eller vad man nu ska säga då. Avgudar och fel ord. Som jag verkligen, det här är min favoritperson i Fast and Furious. Eller vad fan nu heter det. Fast and Furious heter det. Ja. Nu ska vi se om man får han. Och så kommer jag säga att det inte är den som inte får den. Ja, jag kommer inte att fuska. Nej, den var det verkligen. Nej. Jag kommer inte att göra så här, någon fake. Ni kommer att se. Kör alldeles strax. Hallå. Nu. Nej. Fel, jag är... Nej. Det är fel. Det är fel person. Men för att vara lite schysst så kör vi igen då. Fel. Men för att vara lite schysst så vi kör han 3 gånger. Vi kör 5 gånger kör vi. Det blir bra. Här var han då. Fel. Fan. Ja, vänta lite. Hon är med i Fast and Furious 8 i sist när de kör ut med en Dodge Challenger och så. Ja. Så. Men nej, det är inte hon. Nej, inte han heller. Nej. Alltså jag får typ de 3. Är någon som kan säga när de har verkligen fått den som är deras verkligen karaktär. Och inte han heller. Nej, inte han heller. Vi kör en sista. Hur sjukt. Efter några jävla försök så kommer min... Han som är min favorit. I Fast and Furious. Han är med i Fast and Furious... Det är Fast and Furious i Tokyo Drift. Ja. Leveransgruppen till hjälp.